så ska du berätta vad Trafikverket tänker i det där molnet. Ja. Ni som sitter här nu och väntar på att den här tekniken ska funka, skriv in era frågor i appen, skriv dem på en papperslapp, behåll dem på den biologiska hårddisken, så tar vi frågorna vart. Ja, jag heter alltså Johan Sundin och är ansvarig för inköpsverksamheten och leverantörskontakter på projekt Ostlänken. Och jag har med mig en sufflös idag också som heter Håkan Gunnar som är så där, vår man i Norrköping. Han är chef för produktionsenheten där. Så. Man kan väl säga att sådana här tillfällen är, hör till de roligare delarna i mitt jobb. Och det är att träffa representanter för de som på ett eller annat sätt kommer vara med och förverkliga Ostlänken. Antingen att man är kontraktspart mot oss eller att man någonstans ute i något led finns med och stöttar de som jobbar i det här. Och jag tänkte börja med att köra en liten film så att vi får upp stämningen här. Sofia kan... Jo, för det vi börjar med att göra nu det är ju faktiskt att börja bygga nya stambanor i Sverige. Ostlänken är den första delen i ett nytt nät av stambanor i Sverige. Och det är ju 150 år sedan vi byggde senast, så att det här är stort. Och det vi ska bygga det är alltså 15 mil järnväg från Järna i norr och till Linköping i söder. Ni ser några nyckeltal här att vi ska bygga ungefär 200 broar, ungefär 30 tunnlar. Vi kommer att planera att starta produktionen i år genom ett litet förberedande arbete på några 100 miljoner i Norrköping. Vi ska flytta godshanteringen i Norrköping. Och vi planerar att vara klar om ett antal år. Att vi jobbar fort, men det går långsamt. Det är mycket att göra. De här små orangea rutorna som ni ser, det är våra huvudentreprenader. Jag återkommer till det. Och kalkylen är att det här kommer att kosta 55 miljarder kronor. Så det är enormt stort. Och det förstår man inte. Det tar tid att förstå det, att det är så stort. Man kan säga det att på Trafikverket så har vi olika verksamhetsområden. Vi har ett som heter investering som jobbar med alla investeringsobjekt upp till 4 miljarder kronor. Och sen har vi ett verksamhetsområde som heter stora projekt som gör de som ligger över 4 miljarder. Och i vårt projekt Ostlänken så kommer vi ha ett antal entreprenader som uppfyller kraven för att vara stor projekt. Så att man får ha väldigt stor respekt för det. Det här är vår tidplan. Vi håller nu på med den tidiga projekteringen och med marklösenfrågor. Vi behöver lösa mark för att kunna bygga. Vi kommer ha en upphandlingsprocess som är påbörjad och hålla på ett antal år till. Vi påbörjar nu förberedande arbeten och ska hålla på ett antal år med det. Och sen 2021-2028 då kommer att huvudproduktionen kommer att ske. Så att då kommer vi omsätta väldigt mycket pengar, det kommer hända väldigt mycket. Det kommer vara väldigt mycket folk som är
som engagerade. Och det här innebär att vi har ett antal utmaningar. Dels att det är ett så stort projekt, vilket gör att man kan kanske inte använda de arbetsmetoder och de processer som vi använder normalt sett. Och sen har vi en annan utmaning som ni ser att jag har fetmarkerat där, det är resurser och kompetens. Och det bedömer vi att det är den största utmaningen i hela projektet, att få ta på tillräckligt med folk. Vi har redan idag så finns det brist på folk och resurser och kompetens i det här landet när det gäller anläggningssidan. Vi kommer också ha en hel del ny teknik. När man kör väldigt fort i tunnlar. Jag ska säga att vi projekterar och bygger för en hastighet på 320 km i timmen. I de hastigheterna så har man då problem och aspekter som man måste lösa när man kör tunnlar. Vi kommer att ha så kallat fixerat spår, eller slab track som man säger på engelska. Det vill säga vi kommer inte använda slipers och makadam, utan vi kommer att fästa rälsen i betong. I betong helt enkelt. Det blir en betongfarbana. Det är också helt nytt för Sverige. Man har haft det på några kortare sträckor i, jag tror, Citytunneln i Malmö och Citybanan i Stockholm. Och bullerfrågorna blir också mycket, mycket större när man kommer upp i de här hastigheterna. Vi har också ett antal utmaningar när det gäller hållbarhet. Och där är det då delvis är det ju, så att säga, krav utifrån, men vi har ålagt oss själva att ha en väldigt hög ambitionsnivå när det gäller hållbarhet. Så vi jobbar med någonting som vi kallar för hållbarhetsträdet. Och det gäller då ekonomi, ekologi och CSR då, som Dan pratar om. Sociala krav och så. Och där kan man väl nämna att jag skriver employment requirements där, och det är så att Trafikverket har fått uppdrag av regeringen att arbeta med att ställa sysselsättningskrav gentemot våra leverantörer. Vilket innebär att när vi pratar om entreprenader så för varje 50 miljoner i kontraktsvärde så ska vi ställa krav på våra entreprenörer att anställa, antingen plocka in en praktikant eller anställa någon arbetslös. Det här är ganska nytt och så vi prövar oss fram, men det här kommer ju att, som sagt, det kommer att bli ganska många personer i vårt projekt. Man delar 55 miljarder med 50 miljoner så blir det väldigt mycket folk som vi ska hantera. Och här är förhoppningen då att det naturligtvis är den lokala arbetsmarknaden och folk härifrån som kommer att kunna dra nytta av det här. En sak i det här med hållbarhet är också det att, som vår projektchef säger, att vi kommer att vara gäst i Linköping och Norrköping och Nyköping på massa andra ställen när vi kommer och bygger. Och kommer att ställa till det på olika sätt när det gäller trafikering och sånt där. Så det är också viktigt att tänka på att vi kommer att vara gäst som kommer att vara och störa rätt mycket, men vi får inte störa hur mycket som helst, utan vi måste försöka bete oss. Så vad har vi då gjort för att lära oss mer? Jo, vi har varit ute och spanat helt enkelt. Så vi var och träffa först och främst kollegor i Sverige som har drivit stora projekt, men även utomlands har vi varit på ett tiotal länder och träffat och pratat och fått utbyte när det gäller projektledning, hur man bedriver det. Teknikfrågor naturligtvis, affärsformer och hur man handlar upp. Och så. Och vi har ju då inte bara träffat kollegor på beställarsidan, vi har träffat ett stort antal företag. Så jag tror att i vår kontaktlogg så tror jag att vi har ungefär 200 företag att vi träffar på ett eller annat sätt vid sådana här tillfällen eller vid spontana möten eller
leverantörsdagar som Trafikverket har. Allt det här har resulterat i att vi har plockat fram strategier för Trafikverk eller för Ostlänken. Dels har vi plockat fram en entreprenadstrategi där vi har tagit fram principer och tänkesätt hur vi ska jobba i de här frågorna. Och då har vi analyserat enligt en process som Trafikverket har. Det var analyserat bland annat marknadssituation, företagsdrivkrafter, komplexitet, frihetsgrader och sådana saker. Och den strategin har vi då dragit och fått godkänt av Trafikverkets styrelse eftersom det är mycket pengar vi pratar om. Sen har vi nästa steg, det var att vi plockade fram en entreprenadindelning som då är ett, så att säga, ett dokument som vi äger själva. Där vi har delat in Ostlänken då i ett antal kontrakt, huvudkontrakt kan man säga. I den här entreprenadstrategin så har vi egentligen tre delstrategier. Dels en strategi för att få bra konkurrens. Och en väldigt viktig del där det är att dialogen med leverantörer. Sådana här möten som vi har väldigt ofta. Vi har, jag ska inte säga varje vecka, men nästan varje vecka så har vi något möte där företag kommer och vill träffa oss och diskutera saker och presentera sig själva. Vi vill att det ska vara en schysst riskfördelning mellan oss och våra leverantörer. Det är väldigt lätt som köpare att i förfrågningsunderlag lägga över all risk på leverantören. Men vi ser det som att då riskerar vi att antingen lägger man ett riskpåslag. Det är ändå en osäkerhet för en leverantör. Har jag lagt på tillräckligt mycket risk på slag för det här? Och i sämsta fall säger man att ja, det finns så mycket annat att räkna på här. Så att den där frågan innehåller för mycket risker. Den slänger vi papperskorgen. Vi räknar på det här istället. Och dessutom så är det ju så att det blir en osäkerhet som vi kanske måste betala för. Fast den kanske aldrig faller ut. Vi har också sagt, vilket kanske tyckas självklart, att vi ska ha kalkylerbara förfrågningsunderlag och ha beskrivningar som är tydliga för att minska leverantörernas risktagande. Vi har också sagt, med tanke på att vi har brist på kompetens och vill öka konkurrensen, att vi vill försöka minska inträdesbarriärerna för utländska leverantörer. Och då är det ju dels språkfrågan och sen så är det också de regler och lagar som det gäller i Sverige. Som även en utländsk leverantör måste följa. Och där har vi jobbat på det sättet att vi... Våra jurister vill inte ha förfrågningsunderlag och kontrakt på engelska, men vi gör som så att vi översätter en del av förfrågningsunderlagen till engelska så att företagsledare kan bestämma ska vi räkna på det här eller inte. Och sen har vi en engelsk hemsida som är, ja, vi är ganska ambitiösa och som vi märker att leverantören har koll på. Och vi kommer att tillåta engelska som arbetsspråk, även om man har det formella kommunikationsspråket och kontraktsspråket är svenska, så kan man kommunicera på engelska dagligdags. Däremot kan det hända att man har ett byggmöte, att man har det på engelska, men protokollet blir på svenska. Det är så. Man kan säga också när vi pratar just om utländska leverantörer så säger vi alltid att på något sätt så det är väldigt, väldigt svårt att man ska komma hit själva och jobba, utan ni måste på något sätt skaffa en svensk partner. Antingen att ni går in i konsortium med dem eller anlitar så att säga, dem som konsulter helt enkelt, eller att ni anställer svenskar eller att ni köper ett svenskt företag, men gör ni inte det så kommer det gå väldigt tungt.
För de är ju väldigt duktiga. Många av de här företagen som vi har kontakt med, de har ju jobbat i hela världen och på betydligt jobbigare marknader än våran. Så att de vet ju vad det här med att bygga, det kan de. Men just där att klara av formalia och lagar och regler så att det fungerar på ett smart sätt. Det blir väldigt tungt om man inte tar hjälp. Man pratar ju väldigt mycket om innovation också nu för tiden, och vi har en strategi för det också. Och det är det att vi vill utforma våra förfrågningsunderlag på det sättet att entreprenörerna och leverantörernas kunnande kommer till nytta. Så att vi kommer att jobba mycket med det som kallas för totalentreprenad, där vi inte föreskriver så mycket utan entreprenören får göra en stor del av projekteringen själv. För de är duktiga på produktion och logistik och sådana saker. Och då tycker jag att då behöver vi använda de kunskaperna. Så att därför kommer vi att försöka beskriva funktioner snarare än tekniska lösningar i förfrågningsunderlagen. Och det här är inte så lätt, så att det kommer att vara svårt i vissa delar. När det gäller järnvägstekniken, alltså signal, kontaktledning och sådana saker, så är det väldigt, väldigt styrt. Så där är det svårt. Men om man tänker det här med att bygga broar och tunnlar och sådana saker. Så kan man använda så. Och sen tänker vi jobba även med bonus för innovationer. Och där är innovationer som innebär besparingar för oss som beställare, antingen när man bygger eller i underhållsskedet. Och sen har vi den sista delstrategin, och det är alltså hur vi paketerar våra förfrågningar. Och då har vi först de förberedande arbetena, och då har vi tänkt att vi ska göra så mycket förberedande arbeten som möjligt i förväg. Så att när de stora entreprenörerna drar igång, då ska de kunna sätta igång med sin produktion och där de faktiskt ska bygga på en gång. Och inte behöva jobba med så mycket med provisorier. Och förberedande arbeten, det är att vi kommer att behöva riva ett ganska stort antal hus. Vi kommer att behöva bygga tillfälliga byggvägar, upplagsplatser och sajter. Och vi kommer att behöva flytta mycket ledningar hit och dit och göra tillfälliga trafiklösningar. När det gäller anläggningsarbetena, alltså att flytta jord hit och dit och schakta och fylla och bygga broar och tunnlar, så har vi valt att dela in det i ett litet antal och väldigt stora kontrakt. Och anledningen till det är dels att vi vill minska antalet gränssnitt mellan entreprenader. Därför att gränssnitt alltid är problem, för att antingen är det överlapp eller också är det glapp. Dessutom så tror jag att det är mer intressant just för utländska företag att komma till Sverige, och att det blir mer intressant för dem om det stora skop. Och sen inte minst, skulle vi dela in Ostlänken i väldigt, väldigt många små kontrakt, så skulle vi ha väldigt svårt att få ta på tillräckligt med folk som kan, så att säga, hantera det. Så det hade vi nog inte klarat av heller. Och sen har vi tänkt att vi samlar alla jobb på en viss geografiskt område i samma kontrakt. Schakt, fyll, broar, tunnlar. Så att en entreprenör är ensam på det området och kan sätta upp sin egen fabrik och jobba effektivt där och inte störas av någon annan. Vi kommer att jobba med så kallade totalentreprenader i så stor utsträckning som möjligt. Och vi kommer att göra aktiva val. Så att de här entreprenaderna är då, så att säga, mest av intresse för de som är entreprenörer. Men som ni ser så är de stora, och det kommer att vara mycket arbete och kommer att krävas mycket underentreprenörer för det här.
Sen pratar Dan om det här what's in it for me, och då kan man säga så att våra entreprenörer, de kommer inte att komma in med så här fullständiga egna resurser och personal, utan de kommer att behöva ha väldigt mycket personal som hjälper dem. Och en del entreprenörer jobbar som så att de har då relativt mycket egen personal, andra jobbar på det sättet att de har väldigt lite egen personal. Det är egentligen bara ledningspersonalen som är det som de tar med sig. Det kommer att krävas väldigt många underentreprenörer. Det ska grävas och det ska transporteras och det ska göras mycket installationer. Exempelvis tunnlar krävs det väldigt mycket installation, vilket man inte tror. Det är för räddning och kommunikation och sådana saker. Det kommer att krävas väldigt mycket material, betong, stål, virke. Det kommer att behövas logi och mat. Det kommer ju inte bara vara de som är här och jobbar som kommer att komma. Det kommer att komma väldigt mycket tillresande tjänstemän för möten och sådana saker. Så att det kommer att krävas mycket på det. Det kommer att krävas mycket utrustning, fordon, maskiner. Maskiner kommer att behöva, det kommer att gå åt väldigt mycket dieselolja till exempel. Det kommer att behövas mycket rådgivning i olika delar då. Alltså juridiskt och gentemot fackföreningar och skatter och sådana saker. Så då kan man fråga sig vad kan man göra här, och egentligen så sa väl Dan väldigt mycket av det som vi tycker också, och det är det att börja leta partners. Det är klart att det är lättare att, så att säga, jobba mot en stor så att säga, utländskt företag om man är några stycken och har pratat ihop sig. Och sen om ni lämnar anbud åt oss, så är det otroligt noga att ni följer och gör precis som det står i upphandlingsföreskrifterna, och lämnar de uppgifter som ska lämnas och lämnar i tid och allt sånt där, för att annars så åker det papperskorgen. Det, så hårt är det. Anställ folk som kan språk. Engelska naturligtvis, sen kan jag säga det att utav de utländska företagen som vi har träffat så är det väldigt många spanska entreprenörer som har träffat. Och de säger, vi har ingenting att göra hemma, så vi måste ut. Så att spanska kan ju vara ett tips. Även om jag kan inte säga någonting om vilka vi kommer att anta naturligtvis. Och de som kan hjälpa till med det här och som vi har bra samarbete med, det är Business Sweden, som är alltså en organisation som är halvoffentligt av både näringslivet och av staten, och som hjälper till både med export och import och utländska och svenska kontakter. De har ju folk i hela världen som egna ambassadörer som kan hjälpa till med kontakter. Handelskammaren naturligtvis, som i det här fallet. Sen är det så att ambassaderna har ofta eller alltid näringslivsavdelningar som också jobbar med såna här saker. De har vi också bra kontakt med, och de har verkligen så att säga, antenna ute. Så att det kommer ganska ofta till oss. Så nu kommer en delegation med företag si och så till Sverige. Kan ni träffa dem? Så de har bra koll. Sen kan vi säga att det här med, ja, kan vi tipsa om vilka företag vi tycker att ni ska samarbeta med? Det kan vi ju inte. Utan då får ni prata med de här organisationerna. Det vi i princip kan göra det är att vi kan skicka ut ett utdrag eller vara reskontra och säga att de här företagen har vi affärer med idag. Men många av de som kommer att jobba på Ostlänken har vi inte affärer med idag. Så att det handlar, och sen kan man säga också att ha koll på vår hemsida. När vi börjar handla upp sen så kommer vi att publicera vem som har fått olika uppdrag. Vi har också en inköpstidplan som där vi upphandlar det väldigt hårt hållna. Att där ska det vara god framförhållning. Så att de här entreprenörerna som jag visade på nu, som då ska handlas upp om några år, de har redan legat ut 1-2 år i vår inköpstidplan.
Och inköpsplanen, den, ibland så är det, har vi lagt in det på kort sikt att vi är väldigt säkra på att det kommer inom några månader. Då är den grön. Ibland så lägger vi in att det här kommer att komma senare och då är den röd. Ja, så att det var några tips. Och vi finns ju då på internet och Facebook och sådär, och ni kan mejla oss om några frågor, så att jag får mycket frågor och välkomnar mycket frågor och så att det är bara mejla till mig. Ja. Vi har fått in ett par frågor från publiken, bland annat om man kan ta del av materialet från dagens övning, och det kommer att läggas upp på esic.se. Får ni gå in och titta på. Och sen har det också kommit in en fråga generellt om hur man kan förbereda sig inför detta projekt, och det kan man såklart bli medlem i ESIC, så alla ni som inte är med i ESIC och med i ESIC, eller till exempel ta kontakt med Tender som leverantör. Så fick vi en specifik fråga till dig här. Har ni nu redan klart för er att det bara blir utländska företag inom projektet? Nej, men det är den slutsats vi drar av att det här är så stort, och de svenska företagen, även de här stora drakarna, är väldigt stora, så de kommer inte att vilja lägga alla ägg i en korg. Så enkelt är det, att Skanska skulle ju teoretiskt sett kunna ta alltihop, men då lägger man alla ägg i en korg, så att det kommer de inte att göra. Dessutom kommer de vara borta från den svenska marknaden under ganska många år, va? Så att så kommer det inte bli. Sen så är det också som så att jag tror att av alla företag som vi har pratat med, så är det inget, utom kanske något enstaka, som har sagt att de kommer att gå in själva. Utan de här entreprenaderna kommer de att bilda konsortier med andra stora företag. Så att vilka konstellationer blir där, det vet vi inte. Så där kan man ju tänka sig att det blir konstellationer med något svenskt företag och ett eller två utländska företag och så. Så att så att säga, det att vi pratar mycket, eller att jag pratar mycket om utländska leverantörer och så, det är just av den anledningen att vi ser att vi kommer att behöva förklara av det här. Och det är dessutom inte bara Ostlänken som ska byggas framöver. Det finns mycket annat på gång också. Och inte bara i Sverige, Norge, Danmark och Finland har också väldigt mycket på gång. Och för utländska företag så är ju liksom samma marknad. Det är också så här, vi på Tenders har ju ett kontor i Norge, och norrmännen sitter i precis samma situationer. De ska också förnya sin infrastruktur, så det kommer att kubbas rätt mycket om jobben. Och då är det ju så att i Sverige finns det inte arbetskraft nog för att klara de svenska projekten, men vi ska ju inte heller blunda för att en spansk rallare, byggjobbare från Spanien som tar sin husvagn och åker hit tillsammans med sina kompisar, är tyvärr mycket billigare. Å andra sidan så är vi mycket billigare än norrmännen. Så det här är liksom en kringflytt av människor med blandad kompetens. Och det vi ser framför oss, det är att alla här som sitter i det här rummet och som är intresserade av att jobba med det här kommer att få beställningar på ett eller annat sätt. För det måste till. Det här är så stora projekt, det kräver så mycket arbetskraft och det kräver så mycket insatser. Men som sagt, man måste själv ta stegen. Och det jag pekar på, det är ju tidsaxeln som är den svåra. När förfrågningsunderlaget kommer ut, då är det för sent. Så hur ska vi veta att det kommer ut och när det kommer ut? Och då är ju inköpsplanen och hela projektplanen en god vägledning. Så det är oerhört viktigt att man bestämmer sig ganska snart. Ska jag satsa på att jobba med det här eller ska jag göra någonting annat? För det här kommer att ta tid, det är investering i tid. Kanske inte så mycket pengar, men det är investering i tid. För jag menar, när ska det här vara klart? När ska det vara färdigt i Linköping?
Ja, just Linköping har vi lite oklara över, men projektet har vi tänkt att 2028 ska det vara klart då. 2028, alltså ja. vi pratar ju horisonter här. Mm. Sen kan man väl säga också att när det gäller de här förberedande arbetena så det är rätt mycket pengar också. Det är ungefär 4 miljarder som vi ska göra förberedande arbeten för, så det är en rejäl kaka där också. Och de arbeten kommer ju tidigare vara mindre jobb och kortare jobb. Så ja. Ja. Där finns det möjligheter ja. Också. Jag har haft nöjet att vara med i en Rotary-klubb och då skulle jag hålla föredrag om långa och korta bollar. Så jag frågade gänget så här, hur många av er har en ordentlig affärsplan som sträcker sig minst 5 år fram i tiden? Jag vill inte ställa en frågan här inför er. För jag tror att några av er skulle kanske, jag vet inte, men jag kan redogöra för att på den här lilla Rotary-klubben då var det inte många händer i luften. Man har inte långa planer. Man har korta planer. Och kortare blir de när världens osäkerhet ökar. Och det är helt fel ordning. Vi måste tänka långa tankar om det ska bli någonting med det här. För annars kommer de här tågen både bokstavligt och mentalt att susa förbi i 300 km i timmen. Och vi undrar vad hände? Och det finns inte så många typer av människor. Det finns de som ser saker hända. Det finns de som får saker att hända. Och så finns det de som undrar vad som hände. Och det är bara att bestämma sig vilket vill vi vara. Och jag tycker att det här är någonting som man måste ta till sig. Ni kan tycka att det är lite filosofi i det här. Men det måste kanaliseras ner i era planer för framtiden. För den här mannen, han har ju liksom huvudet borta 2028 och hela vägen tillbaka till idag. Och jag kan säga att jag har inte planen fram klar för mig och vår företagsgrupp till 2028. Men Jonas som jag pressar framför mig, han får hålla fram 5 års framförhållning. Vi har en specifik fråga som har kommit in också till dig. Just status för Linköping som du själv nämnde där. Har du någonting att berätta för hur planarbetet ser ut där? Ja, det vet jag inte. Det kanske jag måste ha lite sufflering av Håkan här. Men läget är att man har haft diskussioner om hur man ska ta sig med kommunen, hur man ska ta sig genom Linköping. Och nu gör vi ett omtag och planerar att göra en så kallad lokaliseringsutredning i Linköping. Egentligen att man startar om på nytt med så. Det är jag vet inte, Håkan har någonting att komplettera med där. Ja. Ingen mera? Du vill inte lägga ut orden? En ny lokaliseringsutredning som vi kommer göra i ordentligt samarbete med Linköpings kommun. Och den kommer igång här, så att det är ett omtag. Ja, en lokaliseringsutredning den tar ju ett och ett halvt år. Men vår ambition är ju att vi ska bygga Linköping C också i Ostlänken, färdigt 2028. Helt klart. Har vi några fler frågor från publiken när vi ligger några minuter före? Upprepar du frågan nu? Ja, det gäller kardonbanan, hamnbanan i Norrköping som vi behöver bygga för att kunna flytta godshanteringen. Och där är läget att vi var ju redo att skicka ut förfrågan i december. Men vi väntar på ett så kallat byggstartsbeslut från regeringen. Och det har vi ingen prognos om när det kommer. Och det är tyvärr ett ganska stort antal andra byggstarter som vi inte, Trafikverket har kunnat komma igång med eftersom vi inte har fått de besluten. Så där, ja, vi har ingen prognos riktigt. Men vi kan trycka på knappen vilken sekund som helst. Ja, som var och en förstår så innebär det att vi har tid att bygga nätverk. Det är ju så att man kan ju tycka att om en sak fördröjs
på det här sättet. Och det ska ny lokaliseringsutredning och regeringen sitter och tuggar på pennan. Och det känns som att, ja, vad händer? Så är ju inte det bortkastad tid att jobba kring de här projekten. För jag tror att vi är ganska överens allihopa om att det här kommer att bli av. De här futuristiska projekten med magnetbanor som svävar högt upp i luften och en massa andra grejer eller reducerad skatt på flygbränsle, det kommer inte att ske. Utan det blir järnväg, för det är för trångt på spåren, godstrafiken är eftersatt, så det kommer att bli. Så det är egentligen en gummisnodsfråga när i tiden bara. Och därför tycker jag att det är alldeles väl valt tillfälle att börja bygga de här nätverken. Prata mycket med Östsvenska Handelskammaren. Ta kontakt med Business Sweden. Läs på de här dokumenten. Sätt er in i det här. Fundera över, vad kan min roll vara i det här? Jag har en elinstallationsfirma som sysslar med svagström. Men vi gör också larm. Vi gör internetinstallationer och fiberdragningar. Vad kommer vi in i det här? Eller vi har ett litet hotell här som till en del är riktigt fräscht och fint och till en del kanske skulle behöva ses över lite grann. Vad ska vi göra med det? Hur många rum kommer gå åt? Och så börja fundera lite grann. Eller man kanske sitter på Nyköping Sparbank och funderar, vad ska vi göra åt det här? Ju mer konkret det blir, desto lättare kommer det bli att fatta beslut och gå igång och rent jobba och få fakturera. Och ju luddigare det är här uppe, desto luddigare lär det bli på pappret också. Så är det bara. Har du något att tillägga här? Eller känner du att nu vill du gå ut härifrån och lufsa i korridoren i en kvart och sådär? Nej. Ja, som sagt, jag tycker att, så att säga, det är väldigt viktigt för våra projekt och dessutom så tycker vi att det är roligt att träffa potentiella leverantörer. Alltså, så att det är bara att höra av sig så fort man har minsta lilla fråga och ibland kan vi svara direkt och ibland inte. Och vi har ju leverantörsdag också, Trafikverket i höst här, och det är väl i och för sig mest inriktat just på våra leverantörer och motparter. Men håll ögonen öppna och så. Bevaka vår hemsida helt enkelt. Och som sagt, börja klura på vilka kan vi jobba tillsammans med för att, så att säga, kanske få liksom en bättre förhandlingsposition gentemot, så att säga, entreprenörer och så. Tack. Jag tänkte bara ta tillfället i akt och fråga. Hej allihopa, Anna Lövheim. Näringspolitisk chef på Handelskammaren och jobbar ju också sen starten med ESIC. Tack för en jättebra dragning. Det är så spännande och inspirerande att höra det här. Jag tänkte höra, finns det någonting som vi på Handelskammaren ännu mer konkret kan bidra med när det nu är lite osäkert så här? Finns det något som vi kan hjälpa till med för den här skaran och för alla andra i näringslivet i vår region? Ja, så det är ju lite grann som Dan säger att vårt uppdrag är att bygga en järnväg och göra det så effektivt som möjligt. Så att vi tänker ju de banorna och vi tänker ju inte, så att säga, inte primärt så att, hur ni mår. Men på det sättet. Men däremot så har vi förstår att och vi, så att säga, vill ju också att en så stor del av kakan ska gå, så att, till det lokala näringslivet och så. Så är det. Men vi är ju neutrala. Så vi handlar ju upp det som är, så att säga, mest förmånligt för skattebetalarna, så att säga, utifrån vårt uppdrag. För att få det så effektivt som möjligt. Vi kan ju liksom inte dela upp en bro i flera delar och handla upp det så. Så att det blir lite jobbigt. Jag vill formulera frågan lite då. Och jag säger så här. Absolut, ni är neutrala, men ni är också ytterst beroende av att ni får fram kompetens, ni får fram personer, företag som kan ta de jobben. Ni kommer lägga ut efterhand, vart efter det klarnar, så att säga, de förfrågningsunderlag som ska komma ut.
Men ni, det ligger ju i ert intresse att det här blir byggt, att det blir byggt i tid och enligt plan. Och där är det ju en möjlighet för de lokala, för de regionala, för de nationella och internationella företagen. Men vi, vad jag menar är att vi kanske kan bidra om vi på något sätt kan länka med ytterligare information för att ännu snabbare nå ut så att våra företag har informationen så tidigt som möjligt. Så inbillar jag mig att det blir lättare för er också att få fram bra underlag för att fatta beslut. Ja, precis. Jag tycker att det, alltså det som inte vi har gjort men som ni har gjort är liksom det här, ja, hur mycket folk kommer att gå åt i det här, va? Det har ju inte vi funderat så mycket på mer än ja, vi vet att det kommer att bli jobbigt med resurser då. Men det som ni har gjort där och påbörjat, det är ju väldigt bra att försöka bryta ner det då, helt enkelt. För att kunna säga ja, men nu måste vi plocka in utbilda folk, för här är ju väldigt stor brist då. Och sen som sagt det med sysselsättningskraven som vi har på oss då, där finns det också möjligheter att folk som behöver praktik till exempel, eller folk som har varit arbetslösa under ett tag men har rätt profil kan komma in. Sen ska jag säga det också nu att så att säga vara anläggningsarbetare och jobba åt oss, det är ett kvalificerat arbete. Det krävs ganska stort kunnande och så där är det lite, kan vara svårt så att säga, om man har fel profil så kan det vara svårt för oss att sysselsätta. Men å andra sidan, det här kommer ju vara så stora uppdrag så att någonstans bör det finnas en uppgift. Vi har fått in en fråga till Trafikverket, tänkte innan nästa här, och det, vi tar den direkt. Under entreprenörskedjor, hur tänker Tillväxtverket begränsning i nivåer? Frågetecken. Vill du svara på den, Johan? Ja, där är det ju så långa underentreprenörskedjor är ju ett problem. Därför att vi ställer ju väldigt hårda krav på vår kontraktspart, och så säger vi att ni ska föra vidare det här i alla led. Och är det då man ute i sjunde, åttonde led, så ja, då kan det vara svårt då. Så vi kommer ju att ha extra fokus på det dels då, men att göra som man, jag tror man har gjort i Norge, och sen så tror jag att det var Veidekke tror jag som bestämde att de skulle maxa 200 entreprenörsled. Det är vi nog inte inne på nu. Vi är medvetna om problematiken med långa underentreprenörskedjor, men jag har inget riktigt bra svar just nu hur vi ska hantera det. Vi får förmodligen sätta till resurser alltså i vår beställarorganisation som följer upp. Så för vi har ju det med sysselsättningskrav och mycket andra krav som vi för vidare. Så får vi. Det är ju lite viskleken det här. Man sitter runt bordet och viskar och så kommer ju något annat i det andra örat. Beroende på att när man för vidare information neråt i leden så har man en tendens att förvanska det. Och ett tips till Trafikverket är att man gör en samling dokument som måste följa med i alla led. Oavsett språk så ska det följa med hela vägen ner. Och det gör att det är lite enklare och kvalitetssäkrare.